Ja, stäng, sluta. Det var nära. Det var väldigt nära. Ja, men tjena allihopa och välkommen till en helt ny Let's Play-serie med mig, Slipper Bulldog och... Talvaten. Yes, och vi ska spela A Way Out. Jag vet inte så mycket mer om det här spelet än att det är svenskt. Jag förstår att det är Josef Fares som har skapat detta mästerverk. Och vi ska köra ett co-op tillsammans. Precis. Så får vi se hur det går. Men ingen av oss har egentligen någon koll på det här spelet. Jag har sett någon trailer, men jag har inte sett någon gameplay överhuvudtaget. Så jag har ingen aning vad jag har att förvänta mig helt enkelt. Så att... ja, samma här. Det du nyss berättade var mer än jag visste. Så att jag är ganska så ovetandes om någonting. Ja, nej, alltså, jag såg en trailer på E3 för typ... var det förra året eller året innan, då visade upp det spelet första gången, men det är också det enda jag har sett. Ja, det är på samma gång som mig då. Ja, så att det här blir ju väldigt spännande. Det är ett spel som vi båda har, men som ingen av oss har spelat där, har någon koll på överhuvudtaget. Så att när vi kickar igång det här så är det verkligen att vi båda upplever det här för första gången. Precis. Så ni får, ja. Det är att vi kör en co-op och det är första gången TSGV kör en co-op som en Let's Play. Ja, faktiskt. Vi har inte hittat något spel där vi riktigt kört någon co-op på det här sättet. Så att det här blir väldigt intressant faktiskt. Ja, precis. För vad jag förstår så är det här ett spel man verkligen måste hjälpa varandra hela tiden för att kunna liksom ta sig vidare. Det är lite så här... jag vet inte, lite äventyrspusselaktigt kanske. Ja, lite grann så. Ja, vi får väl se helt enkelt. Men co-op-läget ska tydligen vara det som är väldigt drivande i det här spelet. Och det var verkligen det som var säljande för det här spelet. För det är verkligen ett genuint, genomtänkt co-op-baserat spel helt enkelt. Jo, precis. Ja. Ska vi kicka igång då? Men jag får säga, Vincent, var han med pyramidnäsan eller? Eller var Leo med skägget? Jag minns inte. Jag vill vara han med skägget. Vincent Moretto är han med skägget, okej? Okay? Okej, okay, klickar man på sidan så får man upp en liten info. Leo Caruso. Vincent Moretti. Fraud, embezzlement, murder. 14 år. Grand Theft. Ah, ja, men vi kör väl så här va? Ja, det är bra. Jävlar, det var inte litet det här eller? Precis som i verkligen. Ja. Hur är fängelse? Det här kommer hända någon gång alltså. Vad känner på mig? Volymen på dig sen. Vad sa du? Jag kommer behöva höja volymen på dig sen, för jag hör jättesvagt dig. Ja, jag hör dig också jättesvagt. Det var ju det som var, Discord är ju bättre. Ja. Men det går inte att ändra efter vi har kommit in i spelet, tänkte jag. Du inte det? Nej. Ja. Ska jag se. Där har han ju. Josef Fares. Ja. Mannen, myten, legenden. Jag tänker bara på Cops. Nej. Jag har sett den filmen. Och farsan, jag tror jag han heter den där filmen. Oh. Ska bara snabbt kolla om jag kan. Oho. Snyggt att jag ser det också på andra skärmen. Ja, jag håller med. Så jag sa här så ser du precis vad jag gör också va? Jäklar.
Oh, jaha, du ser mig nu när jag går in, va? Ja. Kolla, där är jag. Ser du? Nej, jag har fastnat. Vad gör jag nu då? Jag har fastnat i vinkelvolten. Okej, okay, nu gick jag in i alla fall. Vad ska du göra? Jaha, okej, okay, man får välja lite så här. Jag kan prata med folk och så välja liksom dialoger och grejer. Ja, du ser ju för sig vad jag gör. Så att... I don't belong in here, man. What is it you know about this place? It's bad news, man. Bad fucking news. Really? You serious? Worst mistake of my life getting my ass chucked in here. The worst mistake. Okay. Det lät ju bra. Okej, nu ska jag väl typ registreras antar jag väl och så. Ska jag väl få komma till min cell tror jag. Okej, okay, något papper. Jag skriver in mig. Sleep, eat, fight. I'm afraid you'll have to get used to it. Oh man, I can't. Sleep, eat, fight. Sleep, eat, ray, repeat. I'm a dead man. Oj, jäkla. Jaha. Jäklar vad stort det var här inne också. Vars är det jag ska egentligen? Undress. Nej, allvarligt. Det här måste jag se på. Nu har inte han lika snygg kropp som jag då, men... Ja. Ah, fan vad typiskt. Vad är det? Jag blev beat upp. All my shit got stolen. And my parole got denied. Ska vi spola oss av i duschen antagligen. Ja. Fy fan vad amerikanskt det här är alltså. Ja. Det har gjort lumpen. Ja. Det här är precis lumpen. Va? Josef Fares när gjorde spel och bara, undrar vad jag ska ta av som är så typiskt amerikanskt stereotypiskt och göra det till spel. Ja! Påminn lite grann om, vad heter den där filmen med Morgan Freeman? Redemption. Shawshank Redemption. När han sitter i fängelse med, och så lyckas han rymma i den här killen där, så hittar han... Där han hade gömt under trädet. Nu måste du ha sett Shawshank Redemption med Morgan Freeman. Gammal klassiker, jag tror jag har sett den säkert 10 gånger. Den är fantastisk. My name is Williams, and this is my prison. Questions? Fängelsedirektören. When are we allowed visitors in here? Jaha, håller du på att slåss eller? Any other questions? Are the senses good? Welcome to your new home. We're done here. You are the man, move out. Du satt oss redan inne. Go, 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 go. Ja. Ja, hur länge du har suttit där då? Då ser du mig nu när jag kommer in här eller? Ja, där går jag. Ja, som du är, ja. Ja. Då går jag väl upp för trappan då. Aha, ska jag ändå hugga upp. Hey, relax. I said do it. Go. Hey, take it easy, man. What's wrong with you? Close up cell 48. Ja, hamnar vi bredvid varann? Visst gjorde du det? Det är möjligt. Jo, jag tror du sitter i till min vänster. Jo, det borde jag. Mm.
Och jag är till din höger. Sitter du 48 då? Alltså. 48 och du är 49. Mm. Okej. Okay. Fan vad intressant. Rätt valt. Ja, det var lite coolt. Okej, okay. Hur ska vi... Okej, okay, vad händer nu då? Alltså jag gillar stilen. Det här är lite... Vilket årtionde är vi på, tror du? 70-tal? Jag tänkte just säga med tanke på sången där, så... Ja. Jag tänker typ 70-tal eller någonting. Vad fan gör han? He's a chiropractor. He's gonna fix my neck. Chiro what? It fixes people up, snaps things back into place, you know? Does it work? Yeah, man. Are you sure it isn't just a way for him to get some closeness in the what? Well, you know, from where I'm standing, it doesn't look too good. It looks to me like he's trying to snap some other things in place. What do you mean, huh? You mean? Never mind, I'll leave you to it. All right, thanks. All right, thanks. Like, gå till basketplanen. Oh. Ja. Let me go. There you are. Han ska spöa dig. It's time to play. What the fuck do you want? It's not about what I want. It's about what Harvey wants. That piece of shit better be happy he's on the outside. He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you, so it's a win-win situation for me. Oh, jävlar. Oh, nej. Get in there, new fish. Hey, what the hell? What are you doing? Jaha, okej. Okay. Vad ska vi göra nu då? Take him down! Come on, motherfucker! Jaha. Ohohoho! Okej, okay, nu är det din tur. No problem. It's going down. Fy fan, jag gillar det co-op-läget alltså. Vad det flyter på bra. Shit, vad snyggt de har gjort där. Oh, jävlar. Och slå han. Ah, fy fan, vad snyggt. Kom igen. Oj, det där var snyggt. Nu kommer väktarna. Eller vakten, ja. Fy fan, det där var ju riktigt snyggt. Order. Break it up before I put you all in solitary. Go on. You better watch your back. Stay the hell away from me. Okay. Hey, vad då? Jag hjälpte ju dig för fan. Vad ska du vara sån för då? Don't be such a douchebag. Mycket snyggare näsan nu då. Mjöj. Here you go. Come on, nu är det dags för middag. Next. Schmaskens. Okej, då är frågan, ska vi sätta oss bredvid varann, eller? Ska vi se. Nej, jag sätter mig här, ja.
skiter i dig. How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want you. Hey, is someone talking? No. Mm-mm, I don't hear anyone. Me neither. You hearing me now? Hey, what the hell are you doing? Ah! Don't fuck with me when I'm hungry. Sure, sure. Damn, man, go ahead. Shit. How do you know it's crap? You haven't even tasted it. Is that it? Yeah. What do you think this is? Goddamn restaurant? Hey, you, here I come! Huh? Oh, jävlar, han har en kniv. De hinner knappt. Oh, jag hjälper dig, jag hjälper dig. Helvete. Oho! Tjo, tjo. Oh, jävlar. Oh, jävlar. Helvete. Det är gett en American massage. Här kanske du behöver besöka en kiropraktor. Det fanns en ute på gården, såg jag. Just det, vad fan är det där för nåla för? Jävla pussy. Be all right. Just lay down and rest for a while. Yeah, yeah, thanks. Jaha. Ska du gå in och plocka den eller? Jaha, jag ligger bredvid dig. I'm Leo. Vincent. Listen, thanks. Jaha, vi känner inte varandra från början, okej. Okay. Vi lär känna varandra inne i fängelset. I mean it, man. What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Can you do me a favor? Like what? There's something I need. What's that exactly? Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. Sorry, not interested. You know what? Fuck it. I'll do it myself. Wait, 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 wait. What? You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. Alright, alright. I'll help you. Just don't get caught. Hey, keep your eyes sharp. Okej. Okay. Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her. Göm dig. Sore throat. Can I have some water, please? Sure.
Sure. I need a place for that card. Retrieve to, huh? I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. So, how did you end up working in prison? I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense. Jag bara slängde ner glaset på golvet, okej. You look a bit pale. Is something wrong? Shit. No, nothing's wrong. I'm fine. Vad fan ska jag göra med? Okej. Skynda dig. Tror du ska bara springa till sängen. Okej, okay. I'll give you some pills and water. Okej, okay. I appreciate it. Ja, du kan nog lägga dig i sängen tror jag. Annars om du klarar av det. Hon håller ju på där. Skynda dig. Oh. Snyggt. Hon märkte inte så att du var borta. Ja. Man är ju som en kameleon. Ja, du smälte in bland de gråa väggarna. Hey, what are you up to? Nothing. Let's move. Yeah, sure. Okej. Okay. Var det fil eller någonting? Bågfil eller någonting? Ja, ah, där ligger den. Ja, det är så där du karvar ur. Ja, vad heter det? Ja. Lightsaber kan man. Ja, precis. Klokt, ja. Det är ett rymmarverktyg, ja. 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 So, what's your plan? Excuse me? I know what you're up to. I don't know what you're talking about. Come on now. Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. Mm-hmm. What? I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Yeah? Like you did in the infirmary back there? You trying to be funny? No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. What about Harvey, then? The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to? The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together, and you know that.
Det här är så spännande så jag pratar inte ens. Man vill som lyssna på allting. Det är därför jag är tyst. It's so exciting. Jävlar. Okej. Harvey har mördat hans fru. Kanske. Hans dotter. Ja, jag vet inte. Hans granne. Hans grannes hund. Han mördar moröppen. Är rosten? Ja, vi får se. Historien fortsätter. Ja. Det är min plan. I decide what goes down. You got that? Sure. Whatever you say. I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself. Yeah, I get it. Hey. So what's your plan? You know, soon enough. Alltså, du är smidig planer utan mig, den jävel. Trust you. Ooh. Nu börjar det alltså. Ja, ja, nu. What are you talking about? Of course I did. You had an idea, I'll give you that. I got you out, didn't I? What do you mean you got me out? We got out together. Yeah, yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there. Don't forget I saved your ass. Twice. I don't know about that saving my ass part. But I'll give you this. It did help out. A little bit. Benson. A little bit. Right. A little bit. Jag gillar det att den hoppar fram och tillbaka. Lite grann. Change the scenery. Ah, sorry. We're full. I'm sure we could figure something out, right? I guess we could use a few extra hands around here. Jag gillar att man kan muta alla i det här spelet. Yo, hurry up. We don't have all day. We're waiting right here. Hey, see up there? Yeah. We need to get up there somehow. All right. Okej. Ja, jag börjar vara städa. Jaha, okej, jag kan knäcka kvasten. Hey guard. My broom just broke. Well, don't just stand there, get a new one. Ja, okej. Håll i höger musknapp. Alltså break. Jaha, det behövs nu. Det kan inte göra. You, what are you doing? Just looking around. Go back to work. Jaha, ska jag in någonstans kanske? Sure. Hey, my broom is broken. Ja, okej. Stay here. Jag skulle ju prata med honom från början, men jag tänkte inte på det. Han var ju en sån där otrevlig jävel bara. Oh, okej.
Let's go. Grab my hand. Ah. You, what are you doing? Nothing. Just, looking around. I got you a new broom. Come here. Sure. Now get back to work. Yeah. Snyggt. Okej, ska jag distrahera. Hey, can I ask you something? What's up? Look, isn't being a prison guard almost like being in prison? I mean, you're here all the time. Hey, du ska ner där. Tillbaka, tillbaka. Smartass. Det stod ju space. Du fick upp en sån där då. Said I wanted one. All right, I'll leave you alone. You better. Ah, du kanske ska upp där. Okej. Okay. Jaha, du hoppar ner där. Okej. Snyggt. Hey Leo. What's up, Fred? Got something special for you. Sure I will. Hmm. Oh, vi ska rymma. Just clearing my head first. Okay, kör igång. Chick, han är på väg här från höger. Ja. Yes. Fortsätt. Kom igen. Fortsätt, jag ska distrahera. Can I ask you a question? Make it fast. I can't sleep. Do you have a book I can read? What do I look like, a librarian? Okay, sluta. Sluta. Ooh. Det var nära. Det var väldigt nära. Oj. Ja, nu är det din tur att hålla utkik. Go to sleep. Så.
under Alcatraz? Jag vet inte vars vi är faktiskt. Nej, men jag tänker just det här sätten, Jens vet ju också vi är. Ja, det är lite Alcatraz över det. Du får distrahera innan jag är klart då. Så, oh. Det var precis. Hey Leo. Yeah. I'm done. All right. Let's wait until the lights go out. Lights out. Okay. Då skulle jag säga, jag funderar om vi ska avsluta här. Ja. Helt enkelt. Och så fortsätter vi med del 2 i nästa video. Nu är vi på väg att rymma. Yes. Så att det här kan bli väldigt intressant. Men vi gör så här, vi avslutar delen här och så fortsätter vi i nästa video. A way out. Jajamensan. Yes. Tack så mycket för tittare. Så hörs nästa gång. Ciao.